Välkomna tillbaka till Polis det röda fallet. Jag lät ju det hela stanna på en liten cliffhanger förra gången. Vi hade precis sett vår primära misstänkt, Torsten Freyman, styrfar till offret, slänga ett kassettband och en bilnyckel. Just nu väntar vi på att den tekniska undersökningen av kassettbandet och en spårning av bilnyckeln ska bli klar. Så förhoppningsvis får vi kanske lite svar. Och jag har sett till att vi fortsätter ha spaning på Torsten Freyman helt enkelt. Han fortsätter vara vår huvudmisstänkt eftersom det verkar som han har inte tyckt speciellt bra om att hans son har varit inblandad i en klubb med offret då. Och även om min tekniska undersökning är avslutad och jag finns här om det är något. Ja, då kan du börja med att göra en teknisk undersökning av bilnyckeln då. Så läser vi om kassettbandet under tiden. Jag hoppas jag hinner bara. Jag måste ner på rean sen innan de stänger. Kassettbandet är av modellen Maxell 60 CD Chrome Position. Bandet innehöll musik med artisten Michael Bolton. Inga fingeravtryck gick att identifiera. Yes, då är det klart. Yes, spåra föremål. Bilnyckeln går till Torbjörn Bergströms bil, upphittad av Söderortspolisen på en parkeringsplats vid Södertälje pendeltågstation. Så varför hade Torbjörn den? Banne mig om inte det här gör att vi kan förhoppningsvis göra en husrannsakan mot deras hem. Det kan vi. Äntligen. Vi kanske ska sätta får se, vad har vi? Kassettbandet, vi ska spåra det också, tycker jag. Ja, det är grejer. Antagligen så kommer husrannsakan få vänta tills nästa dag. Men det kan det nästan vara värt. Jag vill ha kvar den där. Jag vill inte släppa Torsten med blicken, inte efter det här. Och ja, vi får hoppas helt enkelt att jag är exalterad. Det är trevligt att veta att man har fått ett litet genombrott här och att man det är lite så här för vad jag sa, men det här kan också vara ett villospår, så jag försöker att vara lite lugn och faktiskt behärska mig gällande det här. Men har vi riktigt jäkla tur så har vi snubblat över vad som kan vara en lösning. Och om vi har snubblat över en lösning, så eller i alla fall någon rätt väg, så får vi helt enkelt se vad det är som händer. Jag är dock väldigt besviken på att de har tagit ifrån mig en av mina poliser. Jag hoppas på att det här är ett genombrott som gör att jag dessutom får tillbaka mina poliser. Jag skulle, alltså om jag nu är på väg att lösa fallet, så borde jag väl få tillbaka mina poliser, tänker jag mig. Då är jag klar, du. Yes, vi sätter dig på husrannsakan med en gång, men jag vet att du kommer behöva en yttre span för det. Fingeravtryck från offret och en oidentifierad person påträffades på nyckeln. Hur kan vi ta någons fingeravtryck? Kan vi göra det? Kan vi kräva av honom hans fingeravtryck? Offrets bil hade vi ingenting där. Plånbok. Sedlar. Jag ska bara dubbelkolla här så att jag... Kassettband, den historien håller vi väl på att spåra. Som sagt, jag vill inte släppa Torsten med blicken nu. Det kan vara så att det finns mer saker som han har som vi behöver veta. Vi kan hoppas på det i alla fall. Men järnröret, ingen där.
Vill du... Nu är jag klar med den här spårningen. Fingeravtrycken går inte att identifiera. Vi kommer vilja prata lite med Torsten här. Men det kommer vi att vilja göra efter en eventuell husrannsakan. Så imorgon kommer bli spännande. Då kommer vi jag kommer antagligen ha två yttre span imorgon, så att vi inte släpper Torsten med blicken. Och sen så kommer vi utföra husrannsakan. Det är lite synd att jag känner mig tvungen att ha ögon på Torsten, men det har uppenbarligen varit nyttigt att ha det just nu. Och det faktum att vi vet att Torsten har offrets bilnyckel är extremt viktigt. Du, jag undrar om inte du är sist kvar nu. Jag går i vilket fall. Ciao! Kom igen, vi har ryggsäckar, kom igen. Det är utredningsdag 11 och det är dags för... Som sagt, vi tar två stycken ytterspan. Det känner jag på mig. Och Kerstin kan... Du kan lita på mig, det här ska vi nog lösa. Ja, det hoppas jag också. Husrannsakan har försvunnit från... men Torsten och Eivors hem. Husrannsakan, och det är då det första vi ska göra. Vi sätter en polis på det. En polis just där. Vi kan se vad spaningen på Torsten... samtal med... verkar som att de pratar om den dåliga ekonomin där. När har vi... Okej, så husrannsakan på Torsten och Eivor är klar där. Vi fortsätter hålla Torsten Freiman under bevakning med en av våra yttre span. Vi sätter spaning på det. Och sen så när husrannsakan är genomförd så kallar vi in Torsten till ett förhör. Vi har två streck på honom nu. Och jag tror att vi kan med viss säkerhet lägga till att Leif och Torbjörn ropar efter Torsten efter att de rejvat eller någonting sånt. Jag vet inte om vi har hela scenariot framför oss. Men jag tror att vi har kommit en god bit på vägen. Och sen får vi väl se om husrannsakan leder till någonting. Om husrannsakan inte leder till någonting, då får vi väl se hur han försöker bortförklara att han har Torbjörns bilnyckel. För den kan han ju bara fått från en källa. Och den källan är smått död. Men ja, vi fortsätter helt enkelt. Se vart vi kommer någon vart. Och hoppas att det här är rätt spår. Jag kommer bli så besviken om det här blir ett vill att spåra så. Tänk om det är Eivor som har gjort det. Skulle för sig vara oväntat. Så, då kommer vi få resultatet av husrannsakan när som helst nu. Då är vi klara med vår husrannsakan. Allt finns i rapporten. Ja, och så stannar vi där. Vid husrannsakan hittades en herrtröja i en plastpåse. Påsen med tröjan låg i en bokhylla i arbetsrummet. Okej, teknisk undersökning på den då. Känns det som. Tröja. Teknisk undersökning. Nu har inte vi någon inre span som kan spåra föremålet. Det är uppfattat. Frågan är om vi ska försöka bränna våra skepp på ett förhör med Torsten omedelbart. Jag tror att vi gör det bara för att ställa lite frågor till honom.
Det kan vara så att han bara erkänner. Men om den där tröjan kan binda honom till offret, då har vi någon, då har vi verkligen någonting här. Och då har vi också förhoppningsvis någonting viktigt. Hade det här varit ett riktigt fall, då är jag nästan övertygad om att det är vid det här fallet som vi hade velat begära Torsten Freiman häktad. Men vi får se. Jag vill inte att han springer omkring fritt. Eller jo, alltså, jag tar tillbaka det där. Jag vill att han springer omkring fritt, för han gör ju uppenbarligen en massa misstag. Han försöker göra sig av med saker medan han är under polisbevakning. Så, Torsten, dags att prata. Vederbörande är nu kallad till förhör. Och tröjans undersökning kommer vara klar. Laget till förhöret är klart. Ja, vi kan fråga om Eivor har hjälpt till med Liselotts arv. Det verkar inte som vi kan ifrågasätta gällande nyckeln och kassettbandet riktigt ännu. Jag har ansvar för arvet, en rätt ansenlig summa. Och Eivor har hjälpt till att skriva in hur barnen ska kunna få ut den när de blir äldre. Vi kan fråga om man efterlämnar några tillgångar förutom arvet. Förutom arvet finns det nog ingenting. Och allt går ju till Liselott nu. Hon och Leif har det tydligen svårt nu, så det blir väl skönt för henne. Ja, tydligen. Du vet nog... Ja, Torsten Freiman lämnar polishuset. Det var synd. Men vi får väl helt enkelt hoppas att den tekniska undersökningen leder oss på rätt spår där, helt enkelt. Vi lägger till att spåra föremålet i listan där. Så får vi hoppas. En halvtimme kvar. Och det är egentligen inte mer än 30 sekunder i speltid, men herregud vad jag är. Allt kommer hänga på om det finns någonting viktigt på den där tröjan. Om det inte finns någonting på den där tröjan, då är det... Då... Vet du, tusan. Jag har lämnat ett meddelande om min rapport. Hör av det bara. Blod! Tröjan var nerfläckad. Analysen av fläckarna visade att det var blod. Blodet kom från offret, Torbjörn Bergström. Kalle Freiman, ska vi ta ett förhör om den här saken? Kom igen nu. Jag hör av mig så fort jag har något. Hämta tillbaka Kalle Freiman. Förlåt, inte Kalle Freiman. Herregud, fel person. Jag var så exalterad att jag kallade fel person till förhör. Torsten Freiman. Såja, Torsten. Jag tror jag kan ordna det ganska fort. Skicka piketstyrkan efter honom. Vadå? Jag vill skicka piketstyrkan efter någon. Det är en helt naturlig reflex när man har hittat en fullständigt nerblodad tröja. Det kommer bli intressant att se vart sagda nerblodade tröja. Ja, så vi har alla tre där. Vad vi saknar är egentligen ett scenario här. Vi har inte det kompletta scenariot framför oss. Vi vet egentligen inte om scenariot vi har är komplett. Jag tror inte att det är komplett. Men ja! Gratulerar! Ditt arbete har givit resultat. Du har nog med bevis för att kunna binda Torsten till detta avskyvärda brott. Se till att gripa honom fortast möjligt. Okej. Jag hade talat med Torbjörn någon vecka tidigare om Kalle. Vet honom lämna min son i fred.
Jag visste att det var Torbjörn som dragit in Kalle i den där rejvkulturen. Och varken jag eller min hustru stod ut med att bara stå och se på hur Kalle slängde bort sitt liv. Vad gäller saken? Vi är poliser. Jag måste be dig följa med oss. Nu med en gång? Ja, tyvärr. Du anhåller för mordet på Torbjörn Bergström. Där i kyrkan blev Torbjörn arg och påstod att jag tvingat honom att säga upp bekantskapen med Kalle. Jag hade trott att den saken var utagerad och blev oerhört förvånad. Jag försökte få honom att förstå hur orolig han gjort Eivor och mig. Men han ville inte lyssna. Istället började han vifta med den där förbannade amuletten och han gapade om hur intolerant och trångsynt jag var. Men när han sen påstod att de här festerna de arrangerar var andliga upplevelser, då blev jag ursinnig. Det var så otäckt. Jag såg mig själv som utifrån. Hur jag tog tag i den där ljusstaken och slog till allt vad jag orkade. Jag bekänner min skuld och begär. Må Gud visa barmhärtighet mot mig. Så där, vår hypotes var korrekt. Sorgligt att se att det finns sånt glapp mellan vuxna och ungdomar. Det är alltid besvärligt att jobba med mordfall där fyndplatsen inte är densamma som platsen för själva brottet. Men att kartlägga offrets sista timmar som du har gjort här, det är nödvändigt för att bestämma mordplatsen. Bra jobbat! Så, vår hypotes var alltså korrekt. Och det är lite fascinerande att... Jag skulle säga så här. Jag tyckte att relationen mellan Kalle och Torbjörn var för stark. För att det skulle vara det som var fallet bakom. Jag fick liksom aldrig något grepp om att det där skulle finnas en konflikt. Samma sak med... Fick jag också den här konstiga blicken av att vi... Vi kunde aldrig riktigt konfrontera Eivor om att hon aldrig mötte upp sin man. Det var den detaljen som liksom fastnade hos mig. Att Eivor, efter att Nico hade sparkat hunden, så tog Eivor hunden och sprang tillbaka. Men hon sa aldrig till oss att hennes man aldrig följde med. Det var liksom den underförstådda detaljen som bara fick mig att tänka, vänta nu här. Vad är det som pågår? Hon undanhöll att hon den dagen inte mötte sin man. Och dessutom måste Torsten kommit hem väldigt, väldigt sent. Han hade tydligen kört offrets bil ända till Södertälje. Och för den som är obekant med Stockholm, så Järvafältet och Södertälje ligger väldigt långt ifrån varandra. Så uppenbarligen hade han tänkt till och sagt att, eller tänkt till lite och bara, ja men bilen måste vara långt ifrån mordplatsen. Där kommer de inte leta, och det stämde, det tog ett tag innan vi hittade bilen. Men han gjorde några misstag, han behöll tröjan. Frågan är om han behöll om det var hans egen tröja han behöll. Eller om det var Torbjörns tröja. Jag skulle gissa på att det var hans egen, men varför han var så dum nog att behålla den, det vet jag inte. Det var ett intressant fall att lösa i alla fall, även om vi höll på att slita mitt hår. Jag kan erkänna en sak, och det är att det här är inte första gången jag kommer så långt i det, utan jag fick utredningen nedlagd 2-3 gånger för att jag misslyckades med att inse att
Jag behövde fokusera mer på min huvudmisstänkt. Jag tänkte att om jag bara pratar med alla så kommer jag förr eller senare få det här avslöjandet om att relationen inte var så bra mellan dem. Men jag kom aldrig vidare på den punkten. Istället så tänkte jag på att okej, i ren desperation, och jag sparade med jämna mellanrum så att jag skulle kunna fortsätta och ha en kontinuitet eftersom jag redan hade laddat upp 2 videos. Men då tänkte jag, jag har spaning på honom tills jag hittar någonting. För uppenbarligen så kunde, oavsett vad jag hittade, oavsett vad spaningen visade, så kunde inte jag konfrontera honom om någonting. Och det är en sån där sak som jag önskar. Jag vet att polis 2 lärde sig av den saken. Därför att i polis 2 kunde du alltid konfrontera folk om saker som hade hänt under spaningarna. Men ja. Nästa kapitel kommer bli det gula fallet. Tills döden skiljer oss åt.